Fart till vänster 5.30 och höger 2. Till vänster 2.40. Och vänster 5 minus över krönet. I höger 6.100. Och höger 5 150. Och höger 3 där framme 80. Höger 5 ner över lyft 50. Och vänster 3 minus som nyper. Till höger 5 120 och vänster 5 minus 30 och höger 4 som nyper något 30 och vänster 4 plus 40 och höger 5 som nyper 3 minus till vänster 4 plus lång nyper 60 och kort höger 5 minus över krön smalt till vänster 3 minus 50 och höger 4 över lyft 30 och höger 2. Höger 2 till vänster 3 plus sten inner 40 och vänster 3 plus över krönet till höger 4 plus 40 och sen höger 3 över krönet som nyper till vänster 3 lång. Vänster 3 lång 100. Vänster 4, 80 och pass höger 5 över lyft 200 och pass höger 5 över krön som nyper 2 minus förbi vägskäl 80 och vänster 3 plus till höger 5 över krön 80 och håll höger över krön 60 och vänster 6 80 och höger 4 som nyper något till sen vänster 3 plus och omgående kort höger 5 minus 60 och pass höger 2 minus över krön här 60 vänster 5 80 och vänster 3 50 och höger 2 plus 50, höger 2 plus 50 och kort höger 4 plus till vänster 2, vänster 2 och dubbelvarning fartdämparen här håll vänster och sen hårnål vänster eller för till vänster 1 i vägskäl förlåt 100 och höger 2 plus stolpe inner smalt vänster 2 minus 50 och kort vänster 5 minus till höger 3 över krönet till vänster 4 plus 80 och vänster 2 minus smalt till höger 2 som nyper minus till krönet till höger 3 plus över krönet 30 och vänster 5 minus lång hinder inner nyper något till litet krön 60 och sen vänster 3 hinder inner till höger 6 över litet krön 50 och pass sen vänster 2 minus smalt till höger 3 60 och vänster 5 120 och kort vänster 5 minus över krönet till pass höger 3 plus som nyper ner 80 och vänster 4 plus 80 och pass sen höger 2 plus över krön lucka smalt till vänster 4 minus över krön 150 och vänster 2 minus vänster 2 nyper minus i vägskäl smalt till höger 3 minus 30 vänster 2 till höger 5 minus över krön 120 och kort vänster 4 över krön 80 och pass lyft i kort vänster 5 trångt till höger 4 plus till vänster 5 minus till höger 4 och vänster 6 40 och lyft till höger 5 80 och vänster 5 till höger 4 minus 80 och höger 6 över litet krön 80 och höger 5 minus lång 80 och utmaning osynlig vänster 2 över krön kommer här framme vänster 2 över krön här framme till höger 4 minus
Till vänster 4 plus över krön 40. Och höger 2 plus 30. Och höger 3 plus 30. Och höger 5 minus 30. Och sen vänster 2 plus kommer här 40. Och höger 5 minus 60. Och vänster 5 lång som nyper 3 plus över litet krön. Nyper 3 plus till höger 5 minus över krön 30 och vänster 4 plus som nyper något till höger 5 lång som nyper minus till vänster 4 plus 80 och kort vänster 2 minus i vägskäl har det här 60 och kort vänster 6 över litet krön till höger 3 plus till vänster 3 plus 250 och höger 4 plus där framme som nyper något stenytter 150 och pass lyft 40 och vänster 3 plus alltså 40 och vänster 3 plus 60 vänster 4 plus över litet krön till kort höger 5 30 och vänster 3 minus 150 och pass höger 5 över lyft och sen nyper 1 alltså nyper 1 hinder inner smalt förbi vägskäl 80, höger 2 minus, hinder inner, 120, och mål 60, och vänster 5 minus, det är bra steg. Bra.